Upp och hoppa allesammans. Ställ er upp som en bong i brallan. Om du vill träffa handtrallan, då är det bäst att sluta spela. Så här, kom. Ja, vänta. Kom här nu. Vänta lite, ska visa dig. Skattkarta. De hoppar på mitt huvud varje dag klockan 6 och slutar inte stampa för en pappa i kväll. Går vi ner och gör frukost. Annars blir det revolution här i huset. Tror jag ska koka ägg faktiskt. Ja, den var bättre. För en expert som jag. Expert? Ja, det är lite jobbigt att prata om det här. För att det här programmet, så mycket bättre. Det är verkligen, alla tycker om alla och det är så bra och allting. Det finns inget negativt att säga, men det är ta mig fan så. Det är, alla är helt grymma. Det är dina äggodelar som är här. Själv bor jag i Göteborg nära Egnahemsvägen. Ja, jag brukar ta in på hotell Ägger. God morgon, en otroligt vackra mamman i huset. Välkommen till min dag. Idag ska du få softa. Ska jag få softa? Jag har precis fått veta att min pappa måste akut opereras. Och jag känner att jag måste åka dit, helt enkelt till Stockholm. Så att jag sticker iväg över dagen och kommer tillbaka till kvällen. Och det kändes jätteskönt när jag insåg att det funkar. Så, lycka till. Ha det jätteskönt idag. Din dag, Ken. Ta för dig. Ja. Eller det gör du ju alltid, herregud. Min dag blir ju väldigt annorlunda från andras dagar. För att folk ser väl mig som en så här rätt vilde och en outsider kanske från musikbranschen lite. Och kriminell ser många mig säkert som. Fast det är väl också en sida av mig. Men problemet är väl att det är väl bara den sidan som har synts i media. Och den sidan hos mig är väldigt liten. Yo, jag växte upp i ett ytterstadsprojekt. Jag blev ett sosfall snabbt, svär, ingenting var lätt. Dagens huvudperson Ken Ring är Sveriges mest beryktade rappare. Han slog igenom stort med den självbiografiska låten Mamma. Ken är känd för sina öppna, ärliga och ofta samhällskritiska texter. Sedan debuten 1999 har han släppt skivor på löpande band och skrivit över 600 låtar. Ni vet väl vem jag är, jag kallas Ken, är ganska soft. Legend här i hiphop, men känd för mina brott. 2009 släppte Ken det hyllade albumet Hiphop, som både blev Grammys nominerat och fick Manifests hederspris för årets textförfattare. Jag ber en bön för jag vill inte att du ska dö. För många är han dock mest känd för skandaler och löpsedlar. Du har mycket att berätta. Ja, men... Varför ska man göra om dig till någon jävla lammunge alltså? Nej. Jag tänker inte försöka. Nej, det är klart. Det kan jag säga. Det enda jag visste egentligen om Ken, det var några skandaler som jag har läst i tidningarna. Och alltså människor som gör skandaler är ofta intressanta. Jag tänkte först och främst att du, jag och Ebbot skulle typ... Vi ska typ dra och köpa lite öl och konjak. Och sen tänkte jag att vi ska sätta oss och bara prata lite ut. Okej. Någonstans. Idag tänkte jag att jag ska ta med Ulf och Ebbot och bara chilla på en bänk. Och bara softa, ta det lugnt. För det är lite min stil överhuvudtaget. Nytt millennium, låt mig summera det. I hopp om att vi alla någon dag kan bli förenade. Ganska mycket har hänt sedan 99. Du kan filma, fota, göra allt med mobilen. Synd att inte den fanns när jag föll i skam. För om de filmade skandalen skulle sanning kommit fram. Fy fan, vad här var grant. Ja, vad nice alltså. Här vill jag bo alltså. Ja, jag ser att jag börjar bygga här. Ja. Alltså en bänk för mig, det har alltid varit så här förortens allmänna plats. För bänkarna, det är där vi har suttit genom åren. Det är väl närmast det jag kommer tillhörighet här nere på Gotland. Liksom. Det känns lite som att det är min trygga plats i livet att sitta på en bänk liksom, på något sätt. Sådär. Det är sådana stunder när man bara först bara tar ett andetag. Vad
Fan, hur många plattor har du släppt egentligen? Det är släppt, som helst. Jag har släppt 11 fullängda album och så har jag släppt 6-7 mixtapes. Men jag räknar ut, jag har släppt ungefär 620 låtar ungefär. Det är ändå jävligt, det är maxat alltså. Jag blir jävligt avundsjuk alltså. En låt tog 5 år. En jävla skillnad alltså. Det är saken, när jag skrivit låtar genom tiden så har jag alltid skrivit ut så här, mitt liv. Alltså jag har alltid skrivit texter om saker som har hänt mig och runt omkring mig och liksom så här, situationer och familjer och du vet så här, och jag har alltid bott i ett samhälle där det liksom är kaos liksom, och det är den jag är, du vet. Ja. Alltså min musik har alltid varit så här, jag har levt med de svaga hela mitt liv och jag liksom... Min pappa kommer från arbetarklass från början. Och mamma liksom kom till Sverige och gick på SOS hela livet. Och liksom, mitt liv är med de fattiga, du vet, på något sätt. Jag har levt som en luffare hela livet. Liksom. Det finns det mycket smärtsamma historier. Liksom. Och det kommer automatiskt. Jag har 12-13 av mina barndomsvänner som inte lever idag. Jag har 4 barndomsvänner på långa, långa fängelsestraff. Jag har... polare som står på plattan och kliar sig i ansiktet och frågar efter 10 spänn för heroin. Och det blir mycket smärtsamma historier och mycket jobbiga berättelser liksom. Den här är för i Stockholm som det gått snett för. Jag vet hur det känns när livsglädjen dör. Det börjar i sexan, man tjafsar med vikarien. Man skiter i solen, där vill man inte vara en dag igen. Sjuan kom. Det som jag alltid fått behålla, det är väl där ärligheten och verkligheten liksom. Alltså i texterna, du vet. Alltså här. Att prata om det jag känner, det jag ser, det jag upplever och det jag gör liksom. Ja, men det behöver du inte säga. Det är jävligt tydligt. Det är tydligt, det är väldigt tydligt. Ja. Visst, jag kan prata om röka gräs, jag kan prata om sådana grejer. Men det blir så att jag bryr mig liksom inte om det är rätt eller fel att säga det. Utan jag säger bara så här, vad jag vill säga. Och sen får du fucking ta det för vad det är liksom. Och om du inte gillar mig, lyssna inte. Ken Ring. Alltså han är ju så här extra allt. Folk blir ju lite rädda. Man vet ju inte riktigt vad man har honom. Så han är ganska obekväm för så kallat vanliga människor. Du är på något märkligt vis oanalyserbar alltså. Det är som att analysera Ume älv. Det går en flod. Ja. Det är så jävla meningslöst. Ja, det är helt. Vad ska jag analysera Ume älv för? Det finns ingen anledning i hela världen alltså. Sen ingen bänkpress. Här kom den. Satt i parken på bänken som liten. Tänkte för mig själv, jag är den enda som är vilsen. Tiden gick och jag drogs in mer och mer. Beroende och shit, jag var på väg att falla ner. Hade du svårt att välja låt? Ja, jättesvårt alltså. Jag lovar mig själv och aldrig i alla fall ska ge mig på att rappa. Jag har lyssnat igenom väldigt mycket av vad han har gjort. Men det är första gången överhuvudtaget som jag har lyssnat på hiphop. Jag kan ingenting. Välkommen, sitt. Det är kvar. Åh, gud! Jag har ingen aning om vad folk kommer spela. Hur fan ska Ebbot göra en Ken Ring-låt? Då måste han ju ta sprängregeringen och bara... Ta upp din hand om du också hade staten. Du vet, man vill säga att man har ingen aning om hur det kommer låta. Liksom. Men det ska bli riktigt, riktigt nice att få höra. Fan, vad skumt det känns att sitta här, vet. Yeah. Jag vågar inte klinga med knivar idag. Hej Ken. Tjena. Tjena. Jag vill göra en sång som heter Jag minns ljudet från igår. Äntligen. Åh. Jag minns ljudet från igår. Jag minns ljudet från igår. Men vad
två resor. Det är en av mina favoritlåter genom hela min katalog. Och det är den mest okända låten. Den låter så minst. Och den är så... Jag diggar den. Det är en sån här... Wow. En sån låt liksom. Det jag kände mig väldigt poetisk när jag skrev. Ja, så är det. Även om Ken och jag lever som det verkligen känns som på olika klot i universum, så möts vi ju genom texterna som poeter. Jag har haft fel inställning, tror jag, till hiphop. Alltså, bara massa rimmande. Jag ska aldrig säga så mer, jag lovar. Vad var det jag såg? Jag minns ljudet från igår. Men vad var det jag såg? Tycker du? Fan, riktigt fett alltså. Jag gillar slutet med det. Nice alltså. Riktigt fett. Alltså Ulf, han börjar bli lite min favorit i den här uppsättningen. Han går sin egen väg. Och det bevisar han mycket under den här lunchen tycker jag alltså. Tack så mycket. Och du chockar hela tiden alltså. Jag är jätteglad. Och Ken blir jätteglad. Det är en stenhård version. Om jag får säga det själv. Jag ser som en vän till mig, Ayo sa. Han är grym, säg det igen. Han är grym, jävligt grym. För mig var det en överlevnadsgrej. Jag hade inget alternativ till att leva på något annat sätt. Det är ganska svårt att faktiskt säga dessa stora ord. Min pappa, han var väldigt röd, tvärsocialdemokrat, började jobba för Metall och hamnade i Sydafrika på ett uppdrag för Metall och gick in i en så här politiskt liv i Sydafrika och började kämpa för svartas rättigheter och hamnade på i Kenya. Och min mamma jobbade på svenska ambassaden som receptionist i Kenya och där träffades de. Och sen så stannade han i Kenya i 13-14 år och fick mina första tre stora systrar föddes i Kenya. Jag är den enda i familjen som är född i Sverige. Mm. Hur trycker man... Oj.
Har du fått upp röstade? Nu ska det bli musik. Och det här att få ge sig in i din värld. Det var helt fantastiskt. Jag kände till det. Jag hade sett läst artiklar om dig. Men jag hade inte hört på dina rappar. Det hade jag faktiskt inte gjort. Och så sa min dotter. Hon sa så här. Vet du mamma, jag tycker du ska ta mamma. Det var det jag misstänkte också faktiskt. Eller jag inte misstänkte, hoppades. Hoppades, men den låten passade. Låten Mamma, den gjordes fast på en demoversion först. Och sen så kontaktade vi Uno Svensson, så han lade refrängen på det. Och redan när vi gjorde det direkt så hörde vi typ liksom att det här låten kommer bli en jävligt stor låt liksom. För mycket, ett läkarbesked gav dig svaren. Det finns en svår sjukdom, Rebecca, du har den. Jag växte upp i en sån jättekärleksfull familj och du vet, mycket syskon, väldigt glatt. Det var mycket fester hos oss. Jag växte upp som en kille med mycket glädje och mycket kärlek runt omkring sig liksom. Till en början liksom. Min mamma insjuknade när jag var typ 7-8 år i cancer så här, och jag var alltid mammas pojke och jag var alltid så här jävligt nära min mamma. Så det gick inte att hantera det. Man hade inte haft sorg förut. Så jag sprang ut liksom bara och det hängde med polare. Det blev så här, jag skolkade rätt mycket. Det gick åt fel håll. Det. Så jag hamnade på en fosterhemsplacering ute på Sundsgården ute på Ekerö. Jag var där i 2 år ungefär tror jag. Och så flyttade jag hem till min mamma igen. Det. Och sen började jag en vanlig skola. Och när jag började i vanlig skola, då, en vecka senare så dog min mamma. Vet. För då sa hon typ att hon bara, men nu är det bra med dig och det. Nu går du i en vanlig skola, så nu kan jag lämna dig liksom. För livet är så kort. Jag önskar du var här i min dröm, fick du stanna. Hela mitt liv har byggts upp av min mamma. Att ge sig in i Kens material är inte alldeles enkelt, därför att det är så otroligt personligt. Alltså jag har haft den här texten med mig ganska länge och bearbetat den och ändrat och så att säga, gjort en sammanfattning. Och det handlar naturligtvis om hans sorg efter mamman som dog. Och jag hoppas innerligt att han kan ta det på rätt sätt. För jag känner mig lite som jag går in och rotar i hans liv. Hon var gammal och du var liten. Hårda tider hade gjort henne sliten. 4 ungar men inga vänner var hennes start. Ni busade och lekte medan hon handlade mat. Medan hon handlade mat. Själ fick aldrig ro i detta svenska land. Hon längtade tillbaka. Alla minnen brann. Det blev för mycket. Ett plötsligt läkarbesked. Du har en allvarlig sjukdom. Tiden är. Sedan hon gick bort. Det känns som igår, sa du. För livet är så kort. Du önskar hon var här. Din dröm fick hon stanna. Hela ditt liv har byggts upp av din mamma.
Tack. Tack för att... Jag går rakt ut. Jag måste vara off. 2 sekunder. Så. Det är inte jag liksom som sitter och gråter heller. Jag måste framföra... Wow. Det är vackert, det är vackert, det är vackert. Det är väldigt glad att hon gjorde det. Det är något som passar henne mest av alla, liksom. Det var hon som skulle gjort den, liksom. Min morsa hade nog också varit jävligt glad för att hon gjorde det, liksom. Tror jag. Tack. Det var väldigt, väldigt fint. Det blir det så att man sitter inom låten så bara... Okej, om man tänker så här, det är för fint, det är för fint. Gråt inte, gråt inte, gråt inte. Det är för fint, det är för fint, det är för fint. Så var det slut, mamma. Jag drar. Men tack så mycket. Men vad hände om du var bara 13 när hon dog? Vem tog hand om det? Alltså det är när min mamma dog så beslut... Min mammas sista önskan var att få begravas i Kenya. Så vi barn blev så skickade till Kenya på begravning. Så vi var där en månad. För mig så blev det jävligt jobbigt att vara där, vet. Jag ringde till svenska myndigheterna. För de hade sagt till mig först att vi hade en öppen biljett på 6 månader. Så när jag ringde till dem så sa jag så, ja, men jag vill komma hem nu, vet. Och då sa de så här, men du har inget hem här. Och då var jag så här, vad menar ni? Och de bara så här, men du, din mamma har gått bort. Och din mamma hade ensam vårdnad om dig. Och din pappa har inte fått tag i, liksom. Så att din släkt är i Kenya. Så då kan du väl lika gärna stanna, liksom, typ så här. Du vet. Så jag förstod inte riktigt vad de menar. Vadå, ska jag helt plötsligt skaffa ett liv i Afrika, du vet? Men din pappa då? Ja, min pappa hade ju liksom, han hade ingen vårdnad om mig. Men shit. Jag tror inte pappa hade informationen ens. Det hade gått liksom 5 år. Från vårdnadstvisten. Vi hade liksom brytit. Så de var så här, kommer du tillbaka till Sverige så måste myndigheterna ta hand om dig. Och det är ju bättre att du stannar med din familj i Kenya, liksom. Och det var då jag bestämde mig så här för att säga, fuck alltihopa, liksom. Nu tar jag hand om mig själv istället, liksom. Du vet, jag tappade min tro på myndigheter i en tidig ålder, du vet. Det var det samtalet som typ ändrade hela mitt liv, liksom. Så att efter det samtalet så fixade jag en egen biljett. På ett sätt som man kanske inte ser det bra att prata om. Men jag fick fram pengar och satte mig på ett flyg och åkte hem mot Sverige. Sen så bodde jag på gatan, liksom, i 3 månader. Först åker du tunnelbanan. Tills de slutar gå. Så går du upp i en port, sätter dig. Kanske somnar, kanske inte. Så du vaknar i alla fall klubb vid typ 6-tiden. Går upp och åker tunnelbana igen till dina kompisar och vaknar. Sen går du till dina kompisar. Det är det bästa. Är det du där som går? Det är klart det är kriminalitet på gång också. Det är klart det är. För att kunna leva måste göra kriminalitet. Man kanske snor någon mountainbike som kostar 20 000 i affärerna. Säljer dem för typ 1-2 000. Sen beklarar man sig på de där pengarna en stund. Många brukar prata om så här kriminaliteten för att det är, man tycker det är tufft och så där. För mig var det aldrig så. För mig var det en överlevnadsgrej. Du vet, det var någon kille som kom och så hade 5 gram röka. Och så sa han så här, kan du dela i 6 delar. Och så kan du sälja varje del för 100 kronor. Får den för mig för 300. Då tjänar du 300 kronor. Du vet. Och det var så här, du vet, man blev så jättelitet bara för att tjäna en hundring. Där en hundring där för att kunna liksom käka och bara kunna andas, liksom. Och sen eskalerade det, liksom. Så här. Alltså... Det här galna livet som jag levde, det startade ju efter hennes begravning. För när hon fanns där så hade inte jag problem. Att jag har tappat andan än en gång. Det är väl hela livsödet på något sätt. Alltså, han är på riktigt. Det är jävligt kul att han är med.
slänger hon fram ett kontrakt. Vi får se det då. Över det bara en bit från Time and Tea. Även om det är en brun bredd, det är lugnt, jag går förbi. Har en känsla av att något är på G. Låt mig se. Så musik var ju liksom där. Det var ju typ det enda jag mådde bra i liksom. Du liksom, det var så här, du tänkte inte på att du inte hade någonstans att åka hem. Alltså förstår du? För du var hemma på något sätt. Det var den enda frizonen jag hade liksom. Ju sämre det gick för mig i mitt liv, ju mer musik kom in i mitt liv liksom. Men började du skriva redan då? Ja, redan innan min mamma dog så började jag rappa. Men det var ju då liksom det eskalerade med musiken. Jag hade gjort så här massa demos, mamma bland annat. Och sen så var det faktiskt en polare till mig som satt på Kumla för ett rån. Och så kom han ut och så var vi i centrum i Hässelby. Så körde jag en vers från någon av de här demolåtarna som jag hade. Så sa han så här, nej, du ser jävla grym det. Alltså fan, kan inte jag få liksom jobba med det här på något sätt typ så här. Sen så styrde han upp ett möte med en ikon idag i svensk musikbransch som heter Jonas Wikström. Och första mötet som jag går in på i hela historien i mitt liv så slängde de fram ett kontrakt på mitt bord så här och bara, vi vill signa dig till EMI liksom. Och det var så här, för mig var det bara så här, jag kommer ihåg när vi var så här, aha, så tog vi papperna så här. Så var vi jättelugna när vi gick ut och så gick vi ut i hissen. Och sen när vi kom ut i hissen så hade hissdörren stängt. Så vi bara, aah! Yeah! Fy fan! Och sen när dörren öppnas så kommer det andra anställda. Så står och säger... För mig att få ett skivkontrakt var en extremt konstig period alltså, i mitt liv överhuvudtaget. Det var ju vändpunkten för mitt liv, självklart. Det var det ju, för då fick jag för första gången erkänd i svensk musikbransch. Liksom. Men när jag först fick skivkontraktet så får man inte glömma. Jag satt fortfarande i Hässelby och sålde hektorn med röka. Liksom, och jag hade inte planer på att bli en stor artist. Vi är grabbar, det är från förort. Helt plötsligt var jag Sveriges största rappare. Och jag gick från att vara Osama Bin Laden till att hamna i Martin Dahlin och Henke Larsson facket. Liksom, du vet. Vilken är bäst? Ja, han är skitbra. Han är grym! Och för mig så blev det så jävligt konstigt allting. Liksom, för jag var inte alls beredd på det. Vad sa ni? Jag hade aldrig haft en timme jobb i hela mitt liv. Det var ju så bara en massa jävla hassel i förorten. Liksom. Och så helt plötsligt så var det så här, 10 gig bokade, 30 000 styck, 300 000 på 10 dagar. Liksom. Vi hade ju stått på fritidsgårdar och så här, rappat med 4 pers typ, och fått chipspåsar innan. Liksom, för... Det var lite så min början på karriären var. Alltså. Mjölk, ja tack, gärna. Alltså jag håller på så här, välja mellan 3 olika. Nu måste vi dra, måste ha varit den. Det måste det ha varit. Ja. Och det slutar med att det blev den faktiskt. Det blev den, ja. Jag kan tänka mig. Och det finns ingen som jag menar att du vill att du skulle göra den än du. Alltså. Är det sant? Ja. Nu måste vi dra, ja vi ses en lång dag. Måste vi dra handlar om för mig om att ta sig vidare i livet. Se nya platser, hitta ett nytt liv och inte bara trampa kvar i samma plats där man alltid har varit. Så. Men... För det är min enda partydänga som jag har. Fast jag gör den inte, du gör den lite mer upptempo än vad jag kommer göra. Är det så? Mm. Det låter bara bra alltså. Jag tycker själv att den är lite snabb på spelningen. Jag försökte bara hitta en låt som jag kände att så här, det här kan jag sjunga med trovärdighet. Nu måste vi dra. Jag kommer från en liten stad och det kan vara liksom lite läskigt på ett sätt att ta det här steget att flytta iväg eller göra någonting. Men att om man känner det så kan man verkligen göra det. För att i slutändan så blir det väldigt, väldigt bra.
Jag satt i parken som liten. Jag tänkte för mig själv. Är jag den enda som är vilsen? Men tiden gick och jag drogs ner. Jag undrade om jag var ensam. Det känns som att man typ så här, om så här, 3 år kommer man bara... Kom ihåg, Agnes, kan jag låna 5 lax av dig, snälla? Alltså, Agnes, hon är en hitmaskin, så känns som. Hon gjorde verkligen sin version av den. I en småstad! Exakt. Det var skitfett, alltså. Tack. Att det känns som att landet Sverige, att det är för litet för henne. Hon är Whitney Houston-nivå, du vet. Hon kommer nog inte se så mycket mer av i Sverige, tror jag, tyvärr. Det var helt perfekt, helt magiskt. Tack så mycket, allihopa, tack. Men dagen rullar vidare, vi fortsätter i temat softa. Let's go! Nu ska vi bara softa, grilla lite mat. Ebbot och Bosse och Ulf får styra upp grillen. Och brudarna får följa med mig och handla lite små grejer. Och sen vill jag bara att vi ska bara ha det chill. Liksom. Det är mitt mål, det är bara att ta det lugnt. Jag vill att grillen är naturligt. Okay. Förstår du? Alltså ved. Grilla måste man göra på trä för att det ska bli gott. Och inte en sån här jävla fucking... Jag ringer Hero. Falsk grill. Okej. Okay. Jag tycker att det blåser, det är för torrt. Nu måste jag ha något galler av energi. Det var ju också en variant. Det där är den är en grym variant. Det där är jävligt bra. Vem vill hugga ved? Jag kan göra det. Okay. I want to chop some weed. Nej, det går inte. Jävla surved. Jag tänkte att jag skulle gräva ner lite så att det blev... Jaha, du tänker så. Jag tänkte man gör som en ring och så lägger vi gallret där på. Så hittar man en så här skatt. Det
gräver upp Christer Sandelin där. Christer Sandelin, ja. Och nu avslutar vi det här snabbt. Jag fotar också. Ja, kör nu. Kör nu. Nå igen. Okej, det ni behöver fixa det är grillkrydda. Ja. Lök. Vitlök. Lök har vi här. Ja, lök och vitlök. Så styr jag resten. Grillkrydda, honung, lamm, majskolvar. Okej, men ni vet vad ni ska, eller hur? Peppar, Ken, behöver det? Grillkrydda. Vad är det för grillkrydda du ser? Vanlig grillkrydda. Vad är det för grillkrydda? Vad tror du? Så grillkrydda där så var det. Kött och grill. Varför? Är det Ken? Grillkorv. Very nice. Ketchup. Snabbt går det fort. Ja. Han vet precis vad han vill ha. Hittar du en lamm eller? Vem ropar till oss? Ja. Det är härligt med personer som är så här direkt där. Han är så här person som frågar mig så här. Tänker man mycket på döden när man är så här gammal? Hallå? Hallå där. Hur går det för dig? Det går la bra. Vad titta här. Ni ser väldigt allvarsamma ut. Ja, klar. Det ser okej ut. Det ser okej ut. Får man bjuda på en favoritglass, eller? Är det någon som vill ha en Piggelin? Absolut. Ja, gärna. Slå dig ner, bebot. Här, sätt dig i solen här. Och må bra för fan. Det är rätt nice och chill att folk bara kan bara ta det lugnt ett tag. Ibland behöver man komma ner. Jag bara chansar. Jo, men det är ju jätteskönt att det är så här lugnt, tycker jag. Det är underligt och härligt att bara ge sig ut här. Och så solstolar och... Det är mysigt. Ebbot, vet du vad du ska göra, eller? Nej. Skulle du? Alltså, allvarligt har jag. Skär ett litet snitt i bananen och stoppa lite choklad. Måste du visa det? Skojar ni? Det är det svenskaste som finns. Ja, ja. Så skär ett snitt bara så. Så. Ken. Stoppa i bara lite små bitar choklad. Det är som så här liten efterrätt. Det har jag aldrig hört. Nu faller alla bitar på plats. Det är ju det här som är... Jag känner igen det. Det är ju bronsålder. Ja, hällristning. Det är det var där de gjorde alltså. Jag är väldigt olik de här människorna, men samtidigt så är det så här... Man klickar med människor. Om man säger så här, hade Ebbot växt upp i Hässelby så hade nog jag och han haft grupp ihop. Alltså förstår jag, menar det så här, alla känns jävligt softa och så väldigt öppna för att höra nya saker och väldigt så här, nere på jorden skulle jag säga, för att vara så stora legender som alla är som är här liksom. Alltså, ändå från första dagen så märker man ju att han gör precis som han själv vill. Och just den här dagen tror jag speglar ganska mycket det här att han gillar att ta det lugnt och sen njuta av livet. Så Bosse, hur har du haft idag? Har det varit en okej dag eller? Tack ska du ha. Det här var lagom tempo tycker jag. Eller hur? Ja. Nu drar vi och käkar middag. Alltså man måste ju beta av det liksom. Jag kan bara känna just de orden. Våldta honom. Det har varit lite svårt att tolka Ken utan att man slinker ner i diket eller kapsajsar. Det är så eget så att det blir väldigt svårt. Man försöker liksom undvika att det blir pinsamt eller löjligt. Det kan ju mycket väl bli. Ställ er upp som en bonge i bröllop. Alltså inför middagen ikväll, jag är Ebbot på Kaspers orkester. Titiyo Ja, det är för mig tre av Sveriges största musiker i min värld. Och de ska tolka en låt av mig, det är klart som fan att man ser fram emot det liksom. Akta larmet!
Men ska du ska ha på dig den här? Ja, kanske. Oj, oj, oj. Hej! Hej, Ben. Hur mår du? Bra, eller? Bra. Hur mår ni? Gick det bra? Vi vill bara höra att det gick bra. Det gick bra. Operationen är gjord. Det är fint att vara tillbaka här. Det är ju någonting här. Det är ju, känns tryggt och ja, man behöver. Det är fint att komma in i det här mjuka liksom. Så att, det känns bra. Men då är det dags för en middag och... Ja, fan. Vi drar ner. Fan, vad är det för det här? Hör du musiken, eller? Ja. Dr. Dre, full effekt här alltså idag. Känns som vi bara äntrar bara. It's still Dre Day, nigga. Ain't changed, nigga. Got love for the streets and we still... Då börjar den här omtumlande resan igen. Alla, ni skiter i stories och käkar för första gången i det här programmet. Men kan den här... Den här grejen som har förföljt det, som är på något sätt som man har läst grejer i tidningarna. Alltså man måste ju beta av det liksom. Ja. Berätta för om jag kan berätta så här. Jag skulle göra min andra skiva, spela in en låt som heter Sprängregeringen. Jag blev bokad på Vattenfestivalen. Och jag hade ingen aning. Jag trodde att liksom scenen skulle vara någon annanstans. När jag kommer dit så ser jag att scenen är framför kungahuset liksom. Och sen så var det en rad så, nu drar vi till slottet och våldtar Madeleine. Vi tar kungens pengar och ger tillbaka dem till er. För skattebetalare ser mig som en talare som aldrig betalade. Jag var en bidragstagare. Den låten var en metafor om mitt hat mot samhället. Liksom en backknock på de här myndigheterna som hade liksom förstört mitt liv på något sätt. Men varför tog du med det i texten? Alltså nej, för det var liksom, det var en så här, du vet, bara skit i allt. Bara våldta dem, döda dem, skit i dem. Vad fan har de med oss att göra? Alltså, det var liksom metaforer, förstår du vad jag menar? Jo, men absolut. Alltså, du vet, det handlar om att säga, gör det värsta som går att göra mot makten och mot regeringen. Ja. Vad är det värsta du kan göra? Så värsta som existerar. Det värsta och det mest smutsiga någon människa kan göra, det är att begå våldtäkt. Förstår du vad jag menar? Men fan, jag kan bara känna just de orden är så jävla hårda. Jag vet, våldtar jag vet, någon. För mig jag är det så här, det, och jag ser ju också, nu pratar vi om mig som var en kille som var 19 år gammal. Myndigheterna hade sagt till mig, stanna i Kenya. Jag flydde tillbaka till Sverige. Jag bodde på institutioner så jag var 13-14 år. Jag hade ett sånt hat mot makten som inte går att beskriva. Och för att jag skulle nå fram med det hatet så var jag nästan tvungen att skriva det på det sättet. Mm. Förstår du? Jag förstår ju själv i efterhand att det var fel ordval av mig. Alltså förstår jag vad jag menar? Det är inte som att jag idag kan supporta den textraden. Det kan jag inte göra. Och det var dumt av mig att välja ordet våldtäkt. Det har jag ju fattat. Alltså det förstod jag redan dagen efter liksom. Under den här perioden så var jag liksom den mest omskrivna artisten i alla kategorier. Det var som en medieuppståndelse, att det var helt sjukt liksom. Det var nästan svårt för mig att greppa taget om hur stort det egentligen var liksom. Jag skrev ett brev till Madeleine på Skrauser. Alltså personligen så ber jag om ursäkt till dig för att jag liksom sa det här. Men det handlade inte om dig och det handlade inte om en våldtäkt, ordet våldtäkt. Ken är en fascinerande person och man kan lätt fastna i bedömningen kanske av hans liv och med droger och stölder och allt det här som han har berättat. Men jag tilltalas så också av hans ärlighet och sen kanske det tar uttryck som inte riktigt överensstämmer med mina synpunkter. Det han säger och det han berättar, det står ju för honom. Ja, Ken. Ja. Jag ska börja med att säga att du är en av de mest fascinerande människorna jag någonsin har träffat. Och jag som sagt visste
ingenting mer om dig än det som Lill sa i lunchen, än det som har stått i tidningarna. Mm. Och det känner jag, det skäms jag nästan för att säga. Jag lyssnar igenom din musik. Jag fastnade för Jag skriver för er. Rycker, jag skriver för er. Jag skriver för dig som går här bredvid mig. Du sliter och så hårt, men Lord, jag vet att de ser dig. Jag kan säga så att det är en av de få låtarna som jag hoppades på att någon hade gjort. För den är extremt viktig för mig. För min pappa kom också från så här arbetarklass. Och det viktigaste för mig har varit folket på gatan med inget alternativ i livet liksom. Det är de jag har skrivit för. Ibland så känns det som om vill ge upp, man är... Vi kommer från så olika bakgrund. Jag kommer från en gymnasielärarfamilj. Men mina mor- och farföräldrar var alltså gruvarbetare och farfar gick bort väldigt tidigt. Det finns alltså, det är en fras där, jag arbetar blod för min förra generation. Det känns som att jag hittade med den tanken in i Kens textvärld. Som sagt, du är ett musikaliskt geni, min vän. Tack ska du ha. Tack så mycket. Så härligt. Och det är så nice när en sån låt hamnar i så här, i en sån, du vet, snabbt liksom. Det var tvär nice alltså. Han sjunger med exakt samma budskap, men det känns som att den här låten träffar en annan publik. Men det är samma låt liksom. Det var jävligt mäktigt. Som vi brukar se i betongen, det var chok ajaib. Vad betyder det? Chok betyder stort, alltså chok. Ajaib betyder bra på arabiska. Så var chok ajaib. Vet du vad man säger i Peter? I thought it was so dumb. Shit, alltså, är det bara... Kanske det vackraste jag har hört på många år. Jag måste bara säga, fan, tack för att du finns.
Gott folk. Pling. Det här plinget har jag sett fram emot. Nej. Eller vad kul, menar jag. Jag ska göra en av dina låtar, såklart. Och jag ska göra Själen av en vän. Jag saknar dig, saknar dig, min bror. Jag sa jag saknar dig mer än vad du tror. Vi ses på andra sidan. Själen av en vän handlar om en vän till mig som dog i mina armar. Och den låten handlar om han. Hej min gamla vän, det var ett tag sedan vi pratade. Vi brukar snacka varje dag, jag svär jag saknar det. Min syster brukar alltid säga till mig att min musik är som terapi för mig. För hon är så att jag pratar aldrig så här mycket om mig själv och det. Vad jag känner inuti, så hon tror jag typ att jag skriver ut det istället så här på texter. Och det blir mycket smärtsamma historier och mycket jobbiga berättelser liksom. På Valborgsmässoafton 1997 så var jag på en Valborgsfest i Sollentuna med två av mina bästa vänner. Och vi stod i köket, vi satt och drack lite och det var bira och det var så lite folk och det var fest. Och så bad den ena snubben den andra snubben om, kan inte du hämta, vi skulle dra därifrån. Så sa han, kan inte du hämta mina skor? Och den här, en annan kille som heter Niklas, var 17 år vid tillfället. Han men nej, vad fan ska jag hämta dina skor för liksom? Alltså du vet så här. Så puttar den ena killen på den ena. Den andra puttar tillbaka och jag hamnar i mitten. Men den ena killen här, den andra killen här. Och så liksom de ska börja knocka varandra och jag tar tag i båda. Så tar den här killen på impuls och tar en kniv från köksbordet. Och liksom ska gå runt mig och hugger in i den här Niklas. Och han föll ihop i mina armar och dog. Nej, Jesus. Och man säger, du vet... Shit. Försiktig. Och i alla fall sen, han tittar på mig i ögonen och så bara svartnade det. Han tittade på mig och så bara blundade han. Så föll han ner. Dog. Tack. Och så var det en extrem otur. Blir du fint att sitta inne för det då? Eller? Nej, alltså vi blev gripna båda två, du vet. Ja. För polisen kom dit och det låg en 17-årig kille död på marken. Och alla sa att det var Ken och han som stod i köket. Liksom. Så jag blev gripen för hans mord. Sen så erkände den andra killen och så släppte de mig. Mm. Nej, men i alla fall, det var en kille som jag jobbade med. Väldigt mycket. Efter han dog så var det som att han fick aldrig en så här hyllning liksom. När jag skulle göra min nya skiva så kände jag bara att jag måste dedikera en låt till honom. För att livet var jävligt bra nu liksom. Och det var lite också så här är mina barn och här är mitt liv och här är min karriär liksom. Mm. Och han fick aldrig uppleva det. Mm. Och det är lite det som låten handlar om så här, liksom. Ja. Jag saknar dig, min bror. Jag sa jag saknar dig mer än vad du tror. Alltså Kens texter är ju svåra att hitta in i, för att det är ju han. Det vore bara löjligt om jag skulle gå in och liksom vara han på något sätt och känna som han känner. Att det är Kens upplevelse. Men när jag fattade att jag kunde sjunga om Ken till hans vän, då föll liksom, då kunde jag plocka ut rader och sådär. Så jag sjunger om Kent till hans vän.
att det Tio gör den låten. Det finns ingen annan i det här gänget som skulle kunna gjort den låten. För mig, i alla fall. För att jag vet mycket om till Tio. Och jag vet mycket om mig själv. Och hon förstår nog den låten på ett annat sätt än vad alla andra gör här. Du var hans vän och det var ett tag sedan. Vi brukade prata varje dag. Nu sitter han i studion och försöker göra låtar. Men allt för ofta slutar han med tårar. Han försöker vara stark när han går genom motvind. Du känner honom väl, du vet han går stort in. Han önskar du var här och kunde höra, kunde se. På varenda scen är det som om du var med. Och jag svär han tackar dig för alla era minnen. Hoppas du är stolt när du ser Ken från himlen. Han tappade rätt mycket sen du försvann. Och rökte rätt mycket weed, men du vet han i han. Alla åkte dit för rånet och Johan han flippade. Och du fick på något sätt Hässelbyen tystnad. Och nu längtar han tillbaks i den tiden och sin hemort. Där ni växte upp bland skriver igen. Och jag tror du är där in till själen av en vän. Jag saknar dig min bror. Jag sa jag saknar dig mer än vad du tror. Vi ses på andra sidan. Försöker vara stark. Men tills dess kommer jag sakna dig. Sakna dig min bror. Försöker vara stark när jag går genom motvind. Familj och fyra vackra barn. Mycket har hänt sen ni satt där på gungan. När allt är tyst behöver han din styrka. Hoppas själen av dig kan få honom att lyfta. Låt honom flyga upp mot himmelens rike. Möt honom igen på andra sidan livet. Kanske ikväll att hans dröm också blir din. Kanske i natt säger du godnatt, Ken Ring. Jag saknar dig, saknar dig min bror. Jag sa jag saknar dig mer än vad du tror. Vi ses på andra sidan. Men tills dess kommer jag sakna dig min bror. Kanske vackraste jag hört på många år. Till Tios låt var en resa för mig. Jag var inte beredd på att Till Tio skulle göra låten så här mäktigt. Men det är så jävla, det blir så jävla starkt när låten handlar om. Det blir så jävla. Ja. Det är som att jag pratade till han. Och nu pratar han tillbaka. Så känner jag.
Han är ju så rörd, och det är vi alla. Och jag tror att vi alla är lite så här förstummade över allting. Det är som att han har levt flera människors liv. Fattar inte man kan få in så mycket i ett liv. Han är bara 34. Det är som på film. Helt enkelt. Och jag måste säga att Tio, en av de mest värdefullaste artisterna vi har i Sverige. Skål för det, alltså. Så är det. Ja, och det syns, det syns på mina nördtårar. Jag kan ju säga så, jag kan ge lite komplimang i alla fall Lilian Fors och Tio. Ni har automatiskt dödat min image här idag. Snart är vi två, alltså, kan jag lova dig. Nej, fan, alltså. Fan, jag måste bara säga en sak. Fan, tack för att du finns. Det är ju jävlar, alltså. Det är... Jag ska inte köra. Det blir inga no more tears, alltså. Eller det vet jag inte. Kan det ju bli på ett annat sätt. Det kan det bli på ett annat sätt. Så att jag valde Allan Ballan faktiskt. Jag kan inte hjälpa det. Men det blev så bra. Men de skrattade. Jag sa ju det för fan. Upp och hoppa allesammans. Ställ er upp som en bonge i brallan. Om du är trött på handtrallan, då är det bäst att sluta spela Allan Ballan. När Ebbot sa att de skulle göra Allan Ballan, för mig var det som hela chock. Alltså, då började ju skrattfesten, alltså. Det var som hela chock, liksom. Allan Ballan har ingen hört ens. Om jag ens hade haft tanken att hon skulle göra Allan Ballan, så hade det varit du, alltså. Allan Ballan var bara en låt som jag... När jag hörde den första gången så tänkte jag, ah, det här vill jag göra. Bara, jag tyckte att... Sluta spela Allan Ballan. Kom, vi tar igen tillsammans. Ja, kör nu då. Jag försökte bara hitta en väg och göra den på. Jag tänkte jag skulle göra en slags tango-variant. Men sen så blev det surfrock och på något sätt så ett mishmash av allt möjligt. Men som sagt, det är bara att tuta och köra. Upp och hoppa allesammans. Ställ er upp som en bong i brallan. Om du är trött på handtallan, då är det bäst att sluta spela Allan Ballan. Jag glider in med min fett och look. Jag svär, jag stinker som en överviktig Dr. Hook. En fiskekörka wannabe, men ingen är perfekt. Jag är ganska glad om jag varje dag blir uppväckt. Så upp och hoppa allesammans. Ställ er upp som en fånge i brannan. Om du är så på handtjärna, så sluta spela alla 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 som det var 90 före Kristus, med särken i city och i kiken med fistels. Tror jag är ball när jag tolkar Kens texter, men brevlådan är full och skägget bara växer. Så mycket svennegubbar tror det är sant. Jag borde fått stryk eller blivit flagglant. Med noll chips i påsen, ett passé i min koppi. Jag halsen är död, men julen står av smärtfritt. Sluta spela lampa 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 lampa. Ha ha ha!
en av de fetaste grejerna jag hört på jävligt länge. Det är väldigt bra. Jag är jävligt glad att jag träffar dig. Tack detsamma. För mig så har Ebbot växt till en jävligt stor legend liksom. Han är såhär, man bara wow, shit alltså. Så det är så jävla mäktigt alltså. Jag är jävligt glad att avrundningen, den toppades av det som man faktiskt behöver för att fortsätta. Jag menar, det är ju humor liksom. Alltså jag tycker det har varit en av de grymmaste dagarna i mitt liv faktiskt. Det måste jag säga. Ja, alltså du är fan, I love you alltså. Herregud. Jag vill passa på att tacka för en väldigt underbar dag. Fan vad grymma ni allihopa är. Jag uppskattar allt ni har gjort idag. Och för mig så idag så är det en väldigt minnesvärd kväll för mig. Väldigt, väldigt minnesvärt. Ja. Tack så mycket allihopa. Ja, fan, tack själv. Nästa vecka är det till Tios låtar som ska tolkas. Men fuck vad grymt det var alltså. Oh, herregud vilken snorre. Får man fråga, är du nu något förhållande nu för tiden eller? Jag smekte mig själv helt tusen. Det känns som att ni är precis så här närmast jag kommer komma med hyppa. Det är ingen bänkpress.